Hej. Hej. Och välkommen till podden här. Mitt namn är Ian och jag har hand om digital musik här på Erik Ruts. Och jag sitter här med två av mina elever. Ni kanske vill presentera er själva. Jag heter Maria och jag går på Bruksskolan. Jag går i sjuan, jag är 13 år. Jag heter Savanna, jag går på Hotellus Montessori. Jag går i sexan och jag är 11 år. Bra, och vi har jobbat tillsammans några år nu, eller hur? Ja. Ja. Och ni två har spelat tillsammans också i 2 år, någonting liknande. Jag sa precis att jag har hand om digital musik, men det är kanske bättre att ni förklarar för våra lyssnare vad just digital musik är för någonting. Ja, digital musik, det är alltså vi spelar ju då på en platta som har massvis med knappar som är kopplade till en dator där vi kan ladda ner filer med typ bas, ljudeffekter och vi kan spela in våra röster. Maria, den här plattan som Savanna pratade om, vad heter den? Push. Eller vad vi kallar det. Exakt. Ja. Ja, men det heter faktiskt Push, som vi använder tillsammans med programmet Ableton Live. Ja, du sa väldigt mycket av det vi har jobbat med den här terminen, Savanne. En viss låt, och du pratade om att man kan spela in rösterna också. Ja. Vill ni tillsammans berätta lite mer om just den låten? Ja, alltså det började med att vi spelar in våra röster då i olika ljud och vi filtrerade dem så de blev som vi gjorde liksom ljud som lät som trummor och så tog vi kanske filter på det så lät mer som trummor. Era röster lät som trummor, säger du? Ja. Men kan inte riktigt låta som trummor, det är bara röst, eller? Alltså, nej. Alltså, jo, det kan ju. Ja, det gjorde det. Det låter lätt precis som olika trummor. Vilka sorts trummor hade ni med era röst? Vi hade bastrumma. Hi-hat. Hi-hat. Vi hade väl crash, eller heter det det? Mm, crash hade vi också. Mm. Och en annan trumma. Ah, jag glömde bort namnet. Virveltrumma. Virveltrumma, exakt så. Så man hade helt trumset fast från era röster. Var det bara trummor som ni hade i den låten? Ja, så hade vi också gjort liksom Maria hade gjort ett speciellt ljud som hon tyckte var roligt och jag gjorde också ett. Och sen så la vi såklart filter på det och sen så vet det låtens röster. Mm. Du har nämnt filter ett par gånger, Savanna. Mm. Vad är filter för någonting? När man på pushen kan man gå in och då filter, så kan man ändra så det kanske blir ljusare, mörkare. Och sen, Maria, du pratade lite om kör. Hur gick det till? Ni spelade in era röster, men vad gjorde ni sen? Vi satte in dem på pushen och sen kunde vi spela dem som vi ville. Ni är två. Lät det bara som två personer då? Nej, det lät som en kör. Och sen spelade ni den här låten på konsert för någon vecka sen. Hur var den upplevelsen? Rolig, eller? Alltså, det var ju blygt. Alltså, jag var ju lite blyg och det var ganska nervöst. Men samtidigt var det spännande och roligt. Så hur kändes det om ni var nervösa? Var ni nervösa innan eller under tiden ni spelade? Alltså, jag skulle vilja säga både och. Mm. Ja, lite grann. Och hur känns det när man är nervös? Men det känns som att man är lite pirrig i magen och fjärilar i magen. Ja. Man får ofta känslor i magen. Mm. Sen kan man också tänka dåliga tankar. Mm, ja. Intressant. Vilka dåliga tankar menar du då? Att någonting kommer gå fel. Och vad händer om någonting går fel? Inget. Vad sa du, Maria? Inget. Ingenting? Nej. Precis. Händer det något på konserten när ni spelade? Ja. Jag glömde gå upp 2 oktaver faktiskt. Mm-hmm. Men du påminner mig. Ja. Vad bra. Ni hjälps åt. Ja. Kul. Och hur kändes det efteråt, efter ni hade spelat? Mina ben darrade. Inte mer än det. Det var skönt att man hade gjort det.
Ja. Mm. Var ni stolta? Ja. Ja. Ja, bra. Jag var jättestolt. Ni spelade jättefint. Men Savannah, Maria, tack så jättemycket. Nu ska vi faktiskt höra lite grann av er låt som heter... Lavos. Lavos. Varsågoda. Get it.